God morgon, god morgon. Nej, 10:31 är klockan. Men jag skulle starta vloggen mycket tidigare. Men när jag startade kameran så var den död. Ja, då var det bara att ställa den på laddning. Men ni har inte missat jättemycket kan jag säga. Nu på morgonen städat lilla huset. För det flyttade ut gäster idag och kommer nya gäster idag. Sen har jag planterat alla mina dahlior. 12 stycken i skaran. Några vet jag inte om de kommer ta sig. Men jag hoppas det. Men vi ser, vi ska putta för lite. Så. Men jag tror att det här blir superbra. Jag har valt i år att inte plantera dahliorna så tätt. Av den anledningen att jag gjorde det förra året och det kändes som att de blev kvävda. Så att nu har vi liksom glesat ut det lite. Och jag hoppas att det blir bra. Men jag kan visa er. Här ser ni förra årets pioner. Kommer upp. Min stackars magnolia har haft en styckt vinter. Så den kommer nog dröja några år innan den är stor och fin. Men det kommer bli bra. Där borta har ni en magnolia, eller pion till. Och här har ni dahliorna. Den som är i mitten där är faktiskt en stängel som gick av från den dahlian. Men jag höjde upp en nivå i år och jag hoppas att det här kommer skydda lite mot sniglar. Men de är ganska så trötta och inte så stora än så länge, så vi får se. Här har vi Chloes lilla plantering. Väldigt gullig plantering. Och här satte jag också en dahlia. Så, men ensam. Tidigare har jag satt dem mycket fler. Men jag tänkte att det här blir nog, jag tror det här blir bättre. Sen har de sin lilla lounge-del här, tjejerna. Så. Och här har vi en stycke dahlia. Jag har ju noll koll på vilka som är vad. Men jag hoppas att de här blir stora och fina och härliga blommor. Det här är en afrikansk lilja som jag har fått av mamma. Den och den. Men som sagt, hur magiskt är det inte med den här altanen? Det är liksom helt underbart. Det är så fina hundarna. Och här då är ju tanken att det ska bli en pool. Rensa upp där. Men ja, på god väg. Sen så har vi en dahlia till här. En lite mindre kruka. Och sen har vi en dahlia här. Som jag tror jag ska lägga i lite mer jord i. Men det får vara så länge. Och sen så har vi vårat limeträd här. Och ett fikonträd. Och sen håller jag på att odla majs också. Majs. Så det blir nog bra. Eller vad tror du, Rut? Ja, det blir nog bra. Ja. Ja. Det vi får hoppas på den här sommaren är att den blir varm. Inte superduper varm, men alltså lagom varm. Bra varm. Och inte för blåsig. För att det som hände förra året var att mina dahlior blev ju så ledsna på att det blev svinkallt, regnigt och blåsigt. Det är ingen bra kombo om man vill ha dahlior som ska växa. Men idag är väl egentligen au! Rut! Sladdade hon rakt igenom mellan mina ben. Håller på att knäcka henne. Nej, ni kan gå ut. Ni kan vara ute. Det är jättebra att ni är ute. Men jag ska kolla vädret. Nej, men väderprognosen ser ändå väldigt god ut. Idag är då lite molnigt. Men sen så ska det liksom bara bli bättre och bättre och bättre. Så det känns väldigt, väldigt skönt. Men nu är klockan 11:05 och jag ska ha möte med min kontaktperson, chef från Stockholm. Från We Are Era. Klockan 11. Och jag har fått skjuta upp det mötet så många gånger på grund av olika händelser. Men idag kan jag äntligen ha det här mötet och det känns jätteskönt. För att jag blir alltid så pepp efter de mötena. Jag känner mig låg och liksom oinspirerad och värdelös på det jag gör. Och så har man ett möte med han och så känner man sig lite piggare och lite gladare. Men jag tänker att vi hörs av efter mötet och då ska vi också snart åka ner och hämta Hailey och Chloe som är nere i Särö. Och så hoppas jag på att Alina kan chilla ner. Jag hade behövt mocka hagen också. Men det kom en älg här förut. Och hon bara tappade helt. Orkar inte. Men vi hörs snart. Mm. Och det gör ingenting. Jag tänker lite på... Det gör ingenting om du gör så här. Det här då? För din förklaring, så här är det. Ja, nu ska jag förklara hur poolen ska här vara. ska vi sätta en bräda, eller två. Börja poolen där då? De kommer att gå här. Nej, lyssna nu istället för att prata emot. Den kommer att gå här. Här kommer att gå en bräda så. Rätt upp dit. Mm. Innanför där
kommer det att läggas isolering. Hela... och sen på med armering. Så att det blir ingen bräda där och det blir ingen bräda där. Utan här kör vi betongen emot de här stora stenarna. Då håller det ju det på plats. Och det kan rinna dränera under. Och där är det ju husväggen som tar emot smällen. Så blir det. Så blir det. En tunn kocka på 10 cm. Nu kommer solen också, det var väldigt skönt. Ja. Jag får nog köra upp ett last till idag. Det här Men jag kan köra upp. med lullen. Ja, du kör med lullen. Ja, men då är det lugnt. Du får vara rädd om din rygg. På något annat kommer jag inte upp. Men Nej. om jag hade haft maskinen här, eller isoleringen skulle jag vilja ha. Ja. Den kommer ju ligga lite huller om buller. Men det är därför jag har det här materialet, för att det är lättare att lägga ut det på flisen. Ja. Jo, men det är det. Så, mötet klart och ni fick en liten inblick i hur poolen kommer att se ut. Nu ska jag gå upp till stallet och faktiskt har jag en plan på att jag ska ta med mig rakapparaten ner till Uffa. Och så ska jag raka henne i hagen. För att om jag tar in Uffa så måste jag ta in, men ryft alltså på riktigt, så måste jag ta in Alina. Och då känner jag bara så här, jag tror att jag kan raka henne i hagen. Faktiskt, hon är jättesnäll att raka och jag ska bara raka kroppen, försöka få till ett hjärta på rumpan. Men då är det lite effektivt, för sen så någon gång måste jag ju hämta tjejerna nere hos sina kompisar. Men mötet gick bra, sjukt inspirerande. Och jag har nu lovat han är inte min chef, men min kontaktperson på We Are Era att göra vloggar som är mellan 25 till 30 minuter långa. Och ni får gärna kommentera om ni tycker om det, om ni vill ha det. För att jag har en tanke på att jag tror att ni vill det. Så det är min plan. Och med lite varierat innehåll såklart. Var är Calypso och Bobben då? Där är de. Men det är faktiskt väldigt skönt nu. Jag går i shorts, tofflor och tröja. För att när solen kommer fram så är det väldigt skönt. Men så fort solen går i moln så blir det väldigt kallt. Så. Åh, så gott det fan! Jag försöker göra 2 hjärtan på rumpan. Men jag tror att de är helt olika höjd. Men jag tänker att det är ingen som ser det. Men de blir fina. Åh, så fin du blev! Puffen! Det var skönt. Fick man gjort det också. Jag måste klippa klippa åken. Men det är blött, så jag får nog försöka göra det kanske imorgon. Så, men alltså det är så dumt. Just där jag går nu, våran galoppbana, har ju Alina rejsat runt när hon hade en hage här. Så det är så håligt. Jag tänker att när jag börjar klippa gräsmattan då, eller alltså åken, så kommer det jämna till sig. Men det kändes så skönt att få klippt henne. Det gick så fort. Men hon är ju snäll också. Så att, och jag tog inte huvudet och inte benen. Jag tänker att jag låter det vara lite. Så kanske jag rakar huvudet senare eller en annan dag. Men nu är det i alla fall inte så himla pälsig för imorgon. För det är jobbigt att springa och hoppa när man har alldeles för mycket päls. Då blir man så svettig. Jag ska visa hur jäkla fint det här blev då. Det är så bra nu när mina föräldrar har flyttat från huset och köpt lägenhet. För att det finns liksom inte plats för dem att ha alla saker. Och vem får då äran att ta emot alla saker? Jo, det får ju vi. Alltså här, snacka om mys. Jag behöver bara köpa ett avlastningsbord. Här kommer det bli svinbra. Alltså kan man annat än att bara njuta. Det är inte strålande sol, men det är ändå lite sol då och då. Med de här stolarna alltså. Snacka om lyckoträff. Nej du behöver inte komma bara för att jag... Nej, gå och lägg dig. Gå och lägg dig. Så, köp. Gå och lägg dig. Nej, men det är underbart. Jag väntar fortfarande på att Hailey och Chloe ska ringa. Jag ska åka och hämta dem. Klockan är nu 15:29. Så ja, det kommer ju bli lite sent idag kanske, men ja. Jag har lovat mig själv att sluta upp med allt stressande, lyssna på fåglarna och njuta av stunden. Jag tror att det är viktigt. Det går inte fortare bara för att man stressar. Det bara känns så.
Men det här är underbart. Framförallt att höra fåglarna. Och lite hönor också. Jag är helt slut. Men nu är miniterroristerna hemma igen. Och jag frågade dem om de snälla inte kunde låta bli att bråka. Och det har de lovat. Så jag tänker att nu har ni hört det också. Att de har lovat att inte bråka i stallet. Eller tjafsa med varandra. Eller reta varandra. Eller bara bete sig mot varandra. De har liksom en tendens att göra det. Och det är väl lite syskon-ish. Tänker jag. Men nu ska vi upp och kötta stallet. 4 hästar ska ridas. Det ska packas. Det ska fixas och donas. Och ni får såklart hänga med på det. Nu försöker jag knäppa mina stövlar. Det går inte. Vill de inte knäppa det? Så. Mamma håller på att massera Uff där. Så att här står min lilla Dampy. Calypsan försöker äta upp staketet. Uffa. De två jag inte riktigt om. Alina! Calypso, det räcker. Ja, han försöker äta sig. Ut. Och så är vi. Är vi så? Nej. Vi hänger nog på torp så kanske. Och vill äta blicken. Jag går inte att kolla på. Den är jättesnill. Oj. Ja, det är lugnt. Första gänget ut. Och Uffa som ska badas fick ju liksom ingen superhård borstning utan bara en lättare borstning, så ska hon duscha sen. Och Alina så är så tjock, de går och äter. Ändå är det typ inget gräs i hagarna, men de blir ändå så tjocka. Alltså Alina är jättetjock. Nej. Ja. Men det är vi flodhästar. Mm. Någon är Piggelin idag. Men idag blir det lite bomträning som vi ska tävla imorgon. Bra Chloe. Bra Hilly. Bra, snyggt. Nu kan du ligga och rulla på de bommarna då i galopp Chloe. Idag? Japp. Det stämmer i avståndet, men jag tror det. Bra. Avståndet stämde fint. Och så bara bit galopp.
Jag tror inte att de passar Alina, Hailey. Ja, det gick. Det är visst. Ja, men du får tänka på att det är väldigt trångt så den inte kommer. Bra, Chloe. Jättefint. Hailey kör liksom mini-hästavstånd här. Bra. Bra, Chloe. Vilket hopp. Vad gör du, Rut? Vad skulle du göra? Va? Kom. Gås med mig. Hopp. Åh. Där. Kom där. Jag vet. Hopp. Nej, jag vill inte. Vill jag inte. Bra, Chloe. Jättefint byte där. Perfekt, jättebra båda där. Superfint. Rut, Reinhold, Rut! Rut, kom här. När jag säger jättebra så menar inte jag attack. Nej. Rut! Alltså på riktigt. Rut. Jättebra, Chloe. Superfint. Tjoho! Kom igen, Rut! Woo! Woo! Oj! Byter du galopp bara, Chloe? Så är jag bra. Bra, Hailey. Jättefint. Alltså på riktigt. Perfekt, Chloe! Så hon kommer ju få sig en spark i huvudet, dumhunden. Rut, kom här! Hopp! Bra! Duktig! Spring på, Rut! Före! Håll kvar! Där, ja! Bra, Chloe! Alina bara, jag är nöjd. Alltså, Rut, vet hon är för rolig. Alltså, det är jättefint, Hailey. Jättebra! Chloe är klar. Nu ska jag gå upp och börja fixa med Kalle och Hailey trimmar nog lite till med Alina. Nej, men det var ett bra pass och man märker på hästen att det är mycket pollen, det är mycket liksom i luften och lite varmare och sådär. Men de ser väldigt, väldigt fina ut och det känns skönt. Nu är det dags för Uffa att bli badad.
Så Uffa, tvättad och klar, flätad och fin. Nu är Calypso och modell ute. Du kan ställa in henne i modellsbox. Oj, vilken fart. Shit. Vilken fin galopp du har, Chloe. Alltså modell jagar dig. Nej, nu är det bra. Nu bytte han galopp också. Du får byta galopp, Chloe. Då sitter du upp och lätta. Bra. Okej. Har du kommit över bommarna? Chloe, har du kommit över bommarna? Är lite sömnlös och springa. Perfekt, Chloe. En gång till. In med tungan, Calypso. Och så lite mjuk i handen, Chloe, så att inte han går och gapar. Lätta Chloe, det är fullt. Du har bara kontakt med handen. Perfekt. Bra. Kan du byta varv? Då byter du varv. Bra. Alltså, det är nu på Hawaii. Det börjar bli varmt och skönt. Jättebra galopp. Fin galoppfattning, Chloe. Inga böjda spår. Bra, Chloe. En gång till. Där rätar du dig jättefint, Chloe. Låt man ska nu precis ska bara ta sig där. Ja, det är en gång till. Jättefin fot har du där också, Chloe. Det var det där över eller inte? En gång till, sen är det bra. Sen är det mitten på hindret. Sväng. Så använd ytterskänkel. Där, ja. Bra, Chloe. Perfekt. Ja, och så fortsätt jobba han där. Jättefint. Perfekt, Chloe. Och jobba. Kämpa på. Bra. Bra. Bra, Chloe. Bra. Nu ska mamma backa bak. Oj, förlåt, du skakar lite. Vänta. Så. Nu ska mamma backa bak lastbilen så det står där. Och sen så har vi packat allting och gjort redo. Vi kan gå bort här och titta vad vi har packat. Vad vi brukar ha med oss till tävlingen. Sådär, så går vi upp här. Ska vi ställa den och... Eller vänta, jag måste titta. Förlåt om det skakar lite när jag gör. Alltså jag är ganska dålig på att filma. Jag är så bra. Nämligen. Okej. Och nu ser ni nog jättedåligt. Men vi ställer den bara så. Titta. Perfekto. Ja, i alla fall, då har jag bara med. Woo! Ett par vantar bara. Vanliga, glittriga, lite fina vantar. Och sen så har jag med mig 2 schabrak. För jag ska tävla 2 klasser. En muffa, lätt D. Och en med Kalle, lätt C. Typ mina kläder. Och då så har jag bara packat min hjälm, min tjockväst, mitt spö och 2 schabrak och martingall till Kalle. Men Uffa har ingen martingall, eller hon använder inte martingall, eller hon kan ha, men hon använder den. Och sen så tränas till Kalle, tränas till Kalle och martingall till Kalle då. Och sen så har vi alltid med oss en liten ryktbag. Här med lite tofsar och så här, så här kattsovar. Och sen
flyttstövlar. Som luktar jätteäckligt här inne. Och sen så har vi bara paddhuffa och sadeljord och sadeltuffa och sadel till Kalle och padd och sadeljord. Och sen ska jag gå och fylla på den här airwrappen. För vi brukar alltid ha en airwrap som är påfylld när vi åker på tävlingarna. Så att man bara, så att nytt vatten och rent. Så man bara, om det är jättevarmt så kan man bara dricka lite. Så det är jättebra och då smakar det också lime och typ någonting med mint, tror jag. Men och sen så, så har vi med oss vattenhink då. Men det har man väl typ alltid med sig. Så att hästarna kan få lite drickpaus och dricka lite. Så det är jättebra. Men ja, jag tänkte att vi kanske kan gå och kolla vad mönigepetsen är. Och gå runt. Eller vänta, vi kanske kan gå här. Upsi! Stanna, vad gör ni? De brukar sova ute nu när det blir lite så varmt. Bobby så lite. Oj, pinglan. Hur mycket fäller du egentligen? Du behöver nog ta en borsta. Kan hämta en borsta och borsta dig lite. Kanske. Så nu ska jag hämta en borsta och borsta henne. Men ska vi ta borsten? Eller vi har en borste som är en hundborste. Och den är så lite röd. De som fäller jättemycket. Och gud vad just det. Och den så kallar vi Manny-borsten, för Manny fäller också jättemycket. Men nu ska jag ta den här. För då brukar vi ta den här sidan istället för den här. För det fastnar så mycket hår. Och borsta pingla lite, tänkte jag. Bob, vad gör du? Vad gör du? Så nu ska jag börja borsta lite här. Men det fäller verkligen mycket, alltså. Hålla här. Ja, men vi ses snart. Ciao! Nu ska jag... Mamma, nu ska jag... Nu har jag borstat klart pinglan. För att hon var väldigt hårig. Alltså det var så mycket hår överallt. Så nu tror jag att vi ska gå hem snart. Hej! Kan du gå och sätta till Lina? Nu ska jag hem snart, så... Ciao! Där Lina! Ja, men ja. Så, nu är vi klara i stallet och vi är på väg hemåt igen. Och nu så ska vi äta middag. Och vi ska faktiskt laga mat ihop, eller jag ska laga mat i alla fall. Ja, men om ni vill kan ni... Ja, middagsfrid. Vi ska faktiskt göra en liten filmning på det. Men inte så avancerat som sist gång. Ja. Men Chloe, vet du vad? Kan du snälla sluta? Putta på ditt ben. Ja, fast det var väldigt jobbigt. Däremot så fick vi allting godkänt med en gång. De var jättenöjda. Min filmning. Kanske lite så. Så att, nej men nu går vi hem. Min näsa. Oj, 2%. Den mådde inte bra att vara ute. Svinkallt. Alltså jag är jättemätt. Ät upp maten. Jag kommer dö. Nej, du kommer inte dö. Jag kommer dö. Jag dör. Nej. Mumsmat. Måste sätta den här på laddning. Chloe. Sover du? Vad är du? Nej men, jag trodde du låg i sängen, Chloe. Är du på toaletten? Gud vad läskigt. Jag märkte inte, jag gick och la mig i sängen. Jag skulle hämta kameran för att avsluta vloggen.
Och så börjar jag prata med Chloe så bara, nej men hon är ju inte här bredvid mig. Då sitter hon på toaletten i kolsvarta mörker så man ser henne inte. Därför har telefonen nu får lysa så att vi syns. Ja, du syns ju inte. Jag ser bara konturerna på dig. Men nu... Konturer är man ser bara skuggan typ. Var är det skugga? Ja. Men nu är det dags att avsluta den här vloggen. Och jag hoppas att ni har tyckt om den. Imorgon så åker vi och tävlar. Och Det ska bli askul. det ska bli jätteroligt. Vi konstaterar att vi är nog hemma innan lunch. Och det är så skönt för nu kommer det vara sol. Och vi kommer kunna sitta ute på vår altan. Och dricka god dricka. Och äta kanske lite glass. Och bara ha det så härligt. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Men 1000 miljoners tack för att ni tittar på den här vloggen. Och kommentera gärna om ni vill ha väldigt långa vloggar. Den här kommer ju komma upp så som söndag. Ja, nu fick jag precis en notis att man kan se norrsken ända ner till Spanien. Så att vi får nog gå ut och... Nej, inte idag. Shit. Ja, men det är ju norrsken, Chloe. Vi måste ge oss ut. Det är ju ascoolt om vi kan se det med blotta ögat. Men tack för att ni tittat. Puss på er. Godnatt.